Hallå allihopa och välkomna till min kanal. Idag hade jag nöjet att spela in ett program i Ulf Bittners serie Sverige granskas. Deltagare var förutom mig själv Uffe Bergstrand och Björn Hammarskjöld, läkare. Och vi talade om olika hot som finns mot den svenska demokratin. Och hot också mot den allmänna folkhälsan. Och det gör att vissa formuleringar i den videon inte kanske är så där jättegodkända på alla kanaler. Därför så är det här bara en påannonsering. För det programmet som är ungefär en timme långt kommer ni att här nere i beskrivningen kunna klicka er direkt till några andra kanaler. Där programmet i sin helhet då kan visas. Så tack för mig, det är bara en enkel på för ett, vad jag tycker, ett mycket viktigt program med mycket viktiga ämnen, men som inte alltid är så populära bland vissa medieaktörer, så långt kan vi säga. Så titta på detta, hemskt gärna. Tack ska ni ha, hej!